Hej och välkomna till den här genomgången som ska handla om hur man balanserar reaktionsformler. Vi har under kursens gång börjat bekanta oss med kemins språk och karaktär. Kemister har ju ett utvecklat formelspråk för att beskriva både enskilda ämnen och reaktioner mellan olika ämnen. När man ska skriva reaktionsformler så gör man det enligt följande modell. 1. Vilka ämnen reagerar? Vilken formbeteckning har ämnet? 2. Balansera. Se till att det finns lika många reaktanter som produkter. Skriv ut aggressionstillståndet. Jag tänkte att jag skulle visa några olika reaktionsformler och hur de kan balanseras. Den första jag tänkte ta upp är natrium, som i fast form reagerar med klor i gasform. Det bildas natriumklorid i fast form. Då börjar vi med steg nummer 1. Steg nummer 1 var ju: vilka ämnen reagerar? Vilken formelbeteckning har ämnet? Vi ser ju här att natrium reagerar. Och vi vet att den reagerar med klor i gasform. Klor ser ut så här i gasform. Och så bildas det natriumklorid fast i fast form. Och natriumklorid har den här beteckningen. Då kollar vi vidare på steg nummer 2. Och steg nummer 2 var ju: balansera. Se till att det finns lika många reaktanter som produkter. Det vill säga, se till att det finns lika många på den här sidan som på den här sidan. Och då stämmer man bara av. Vi ser att vi har en natrium där. Och då har vi där med. Men så ser vi att vi har två stycken klor där. Och bara en där. Då kan man inte sätta en tvåa här nedanför, för då får vi ett annat ämne. Utan tvåa måste sätta framför hela. På det här sättet. Så steg nummer 2 är egentligen då Na plus Cl2 bildar två stycken NaCl. Då ser jag att en tvåa framför där. Och så måste vi göra samma check igen. Vi har en natrium där, men vi har två natrium där. Så då måste vi balansera den, och då sätter vi en tvåa framför natrium där. På det här sättet. Alltså två natrium plus klorgas bildar två natriumklorid. Och då ser vi att vi har två natrium där, och då har vi där. Vi har två klor där, och då har vi där med. Nu är den balanserad. Det sista steget så skriver vi också ut vilka form de är. Vi visste ju att natriumen var i fast form. Och den reagerade med klor, som var i gasform. Det bildades natriumklorid i fast form. Här är den balanserad och färdig. Vi tar en till. Vi har svavel istället, som i fast form reagerar med syrgas. Och svaveldioxid i fast form bildas. Steg nummer 1. Då har vi svavel. Och den skulle reagera med syrgas. Och det bildas svaveldioxid. Och så gör vi samma sak igen i steg nummer 2. Vi tittar över hur många svavel har vi där. Jo, det har vi igen. Och då har vi där med. Vi ser att vi har två stycken syre. Och då har vi där med. Och då är den redan färdig, det här steget. Steg nummer 3 är att vi skriver ut vilka former de är i. Svavel i fast form. Reagerar med syrgas i gasform. Det bildar svaveldioxid i fast form. Och nu är den balanserad. Vi kör på. Jag tänker visa flera olika så vi har lite att välja på. Här har vi istället kol i fast form som reagerar med syrgas. Koldioxid i gasform bildas. Steg nummer 1. Kol. Reagerar med syrgas som har beteckningen O2. Det bildas koldioxid med CO2. Steg nummer 2. Vi kollar av hur många kol har vi. Jo, där har vi en. Och där har vi en. Hur många syre har vi? Jo, där har vi två. Och där har vi två. Så det här är färdigt.
Sista steget är att vi skriver ut i vilken form de är. Kolet var i fast form. Syrgas är i gasform. Och koldioxid var i gasform. Och nu är den färdig. Den här istället så står det att koppar-1-oxid i fast form reagerar med syrgas. Det bildas koppar-2-oxid i fast form. Här ser vi att det finns skillnad på en koppar-1 och en koppar-2. Och det är olika ionformat de är i. Ett tips här är att man går in och tittar i formelsamlingen och är osäker på vilken typ av laddning de har. För att i en sammansatt förening så ska laddningen se ut för andra. Koppar-1 har ju en plusladdning. Oxid i sin form har ju en O2-minus. Oxidformen ser ut så här. Det betyder att när vi har en koppar-1-oxid så behöver vi ju två stycken sådana för att väga upp för en sån. Eftersom varje koppar hade en plus där så behöver vi två stycken för att väga upp för det. Syrgasen har kanske så svårt, det är ju vanliga O2. Och det bildas koppar 2 som har en 2 plus laddning, så då tar de ut varandra på det här sättet. I steg nummer 2 så ser vi om vi har lika många varje. Och då ser vi att vi har 2 koppar där, så bara en där. Så då skriver vi upp det. På det här sättet. Och då får vi 2 koppar där. Sen kollar vi av. Vi har en syra där och 2 syra där. Så vi har 3 syra på den här sidan. Men här har vi 2. Och då måste vi fixa till det här på något sätt. Och eftersom syran inte stämmer så måste vi använda jämna antalet. Så det vi kommer göra här är att vi sätter en 2 här framför. Och en 4 här framför. Så att vi får jämna antal. Det är mycket lättare att jobba med jämna antal. Och då ser vi här att vi har 2 koppar där, men vi har 2 stycken av dem. Så det är 4 stycken koppar. Och så ser vi att vi har 2 syren där. Och 2 syren där. Och här har vi 4 där. Så det stämmer ju nu. Den är balanserad, men vi får inte glömma våra tillstånd. Och då visste vi att den här koppar 1-oxiden var i fast form. Och syrgasen är i gasform såklart. Och den här bildas i fast form. Nästa handlar om aluminium som i fast form reagerar med syrgas. Det bildas aluminium-3-oxid. Och det börjar ju på samma sätt som innan. Steg nummer 1. Vi skriver ut deras beteckningar. Aluminium är Al och den reagerar med syrgas och det är O2. Och här har vi då aluminium och det är 3 plus laddning oxid. Vi visste sedan innan att oxid hade en O2 minus. Aluminium 3 har en Al 3 plus. Det kan man titta också på i formelsamlingen om man är osäker på sida 79. Så aluminiumjonen har en 3-plus-laddning och den har en 2. Och här måste man använda minsta gemensamma nämnaren. Det betyder att man har 2 stycken av den och 3 stycken av den. För 3 gånger 2 är 6 och 2 gånger 3 där är 6. Så tillsammans blir det här en Al2O3 på det här sättet. Steg nummer 2 är att vi kollar över hur många har vi på varje sida. Jo, här har vi en och här har vi 2. Och här har vi 2 och här har vi 3. Så vi börjar med första steget. Vi sätter en 2 framför Al. Och då stämmer ju den biten. Men tyvärr så stämmer inte den här biten. Och då gör vi så istället att vi sätter en 3 här framför. Och en 2 här framför. Enligt samma resonemang som här uppe med minsta gemensamma nämnare. Och så kollar vi. Syrorna stämmer, vi har ju 6 stycken där
och vi har 6 stycken där. Tyvärr stämmer det inte längre med aluminiumet, för där har vi 2 och där har vi 4. Så då sätter vi en 4 här framför istället. Och nu kollar vi, 4 stycken där, 4 stycken där, 6 stycken där, 6 stycken där. Hur stämmer det? Tredje steget är att vi sätter ut vilka form det är. Den är också i fast form, det glömde jag skriva. Och det ser vi här nu då, aluminium i fast form reagerar med syrgas. Det bildas aluminiumtrioxid i fast form. Nästa jag tänkte visa är magnesium. Här står det att magnesium i fast form reagerar med kvävgas. Det bildas magnesiumnitrid i fast form. Är man osäker på vad nitrid är för någonting så får man titta i formelsamlingen. Men magnesium har Mg2 plus. Nitriden här har en N2-3-. Så här ser den ut. Det betyder att, eller inte den där. Så. Det betyder att vi får titta igen. Vi har en 2-plus-laddning där och en 3-minus-laddning där. Det betyder att vi har 3 stycken av den och 2 stycken av den. För 2 gånger 3 blir 6 och 3 gånger 2 blir 6. Så att de tar ut varandra. Det betyder att den här tillsammans blir ju då en Mg3 N2 på det här sättet. Om vi tittar på steg nummer 1 så har vi magnesium i fast form. Som reagerar med kvävgas. Det bildas magnesiumnitriden och den har vi redan rätt ut hur den ska se ut. Steg nummer 2 är att vi tittar av hur många har vi på respektive sida. Jo, vi har en magnesium där, men vi har 3 stycken magnesium där. Då får vi sätta en 3 framför den där. Och nu tittar vi av. Vi har 3 stycken magnesium där, och då har vi där med. Och där har vi 2, och då har vi där med. Då är den balanserad, och då kan vi skriva ut våra former på den här. Den här var i gasform, och sen har vi den här i fastform. Nu är den balanserad. Och det var det här jag tänkte gå igenom idag. Nästa gång vi träffas så kommer ni över på ännu fler sådana här. Men titta gärna på filmen några gånger fram och tillbaka. Tack för att ni tittade. Den här filmen publiceras ju på vår blogg som heter stenforsacsi.blogg.se. Skulle det vara så att man är intresserad av mer IKT, hur man använder det, så kan man även gå in på min blogg som heter idaochdigitalkompetens.blogspot.se. Tack för att ni tittade.